Välkomna tillbaka till kanalen. Jag ska dra och cykla idag, men först vill jag bara visa en liten grej som min kära sambo har gjort. Kolla på det här. Det här tycker jag är helt fantastiskt. Hon tycker jag har lite för mycket kepsar. Så hon tog saken i egna händer och gjorde en kepshängare. Skitbra ju. Den känner jag för idag. Kör på den på huvudet och så drar man hojar. Så nu drar vi hojar. Tjena! Tjena! Har vi dra hoja eller? Ja, vi vill ha dra hoja faktiskt. Vi är inte så mycket mer spännande än så, det är det vi gör typ. Nej, precis. Fast det är ganska spännande för dig. Cyklar och sådär. Ja. Let's go. Ja, inhandla lite snack. Ja, det blir en del alltså. Ja, det blir en del. Alla har handlat så mycket på ICA att han fick en bonuscheck på 50 spänn! Det är galet. Jag tror aldrig jag har fått en bonuscheck överhuvudtaget hela mitt liv, om jag ska vara ärlig. Har du ens ICA-kort? Nej. Nej, det är väldigt dumt, för du får ju bonuscheckar. Ja, man ska ha alla kort, alla kort. Tada! Kolla här då. Vem är det? Det är Marcus Fredriksson. Marcus Fredriksson? Ja. Det kommer vara jag, Alle, och sen kommer även Viktor Duhan och Marcus Fredriksson, a.k.a. Ryssen. Det kommer bli nice här. Hela ligan är här. Marcus Ryssen Fredriksson har joinat. Vill du det? Alle A. Och så jag då. Vi håller på med några sjuka nolligrejer där. Han vill nolliga från den upp till den här. Jo! Yeah! Det där var bra jobbat. Det var nice. Bar in eller? Ja! Nice! Nej! Åh, jarro! Nej! Var det Oppo? Ja! Nej! Åh! With Manny! Bam! Sessionen har rört sig vidare. Vi ska försöka vara så kreativa som vi kan på den här grejen som ryssen kör. Yeah. Så man kan göra typ, det är som en quarter pipe och så är det som en uppslutning här. Så man kan göra, gå på framhjul här, snurra styret, hoppa över hela, göra, ja, med massa coola trick. Vi får se vad vi kan göra helt enkelt. Vi prövar oss fram. Jo! Bra trick! Vi börjar hårt alltså. Jag tänker jag börjar med någon mer typ en nollibar eller någonting. Jo! Kör nu Loffe! Yeah. 10 av 10. Jag gillar det. En kreativ ett-åt i barspin. Ja. Kommer vi där? Jo! Ärligt talat så har jag typ känt de senaste sessionerna. Jag behöver typ en kratt ibland som är lite sådär som man inte har full koll på för självförtroendets skull. Så det känns bra. Nu är vi en till. Fattar du eller? Ja, det är så här, du kände det när du kraschade. Ja, exakt. Alltså, fattar ingenting liksom. Nej. Mm. Oh. Oh. Kom. Ja, då. Jag tror du letar någon mer där va? En kreativ barspin. Ja, en kreativ barspin. Jaha, en sån. Jag trodde det var en vanlig nämligen. Ja, en kreativ. Ja, då är det lite coolt faktiskt. Wow! Shit, kreativ no-handers! Var det chill eller? Ja. Okej, jag testar den också.
Oh, en kreativ can-can! En kreativ can-can! Gör någonting kreativt. Ja, vad ska jag göra? Kreativt nog, eller? Jag var inte kreativt. Det är folk som har gjort det. En till? Ja, nej! Då måste man göra något annat nu. En kreativ farspel! Yes! Såg ni landningen eller? Det var den sjukaste landningen jag sett. Det är inte bara att vi landade här. Marcus Rysken Fredriksson. Åh! En kreativ air! Du var den första som gjorde en kreativ air. Det var bra. Du har något kreativt nu. Ja, nu öppnar jag kreativa boxen. Åh! Oh. Yes! Den var fet faktiskt. Jag var nära väggen och så bara... Man såg nästan att du smög in. Ja, jävlar. Ja, det var coolt. Ja, det var coolt faktiskt. Det var jävligt coolt gjort av mig. Åh! Ja, Åh! Vadå? Ja. Åh! I princip varje session innebär ett session för Instagram. Så nu ska vi filma ett åk till alldeles Instagram. Vi har redan gjort lite Instagram lines. Här är förresten posten från idag. Och nu ska alla göra en clap suicide no hander. Way. Ser bra ut. Yeah. Det blir bra. Nice. Sessionet slutade ganska abrupt där, men vi fick sessa lite på hi-fenan idag. Det är inte varje dag vi kör den. Kul, vi fick göra lite om det. Måndag, torsdag, fredag, sen drar vi ner till Skövde, jag och Johanna, över jul. Kanske kommer köra lite spots där nere. Det finns en skatepark i Skövde och lite pump tracks och grejer. Så vi får se om man tar en sväng förbi där nästa vecka. I så fall blir det förmodligen i nästa vlogg. Tack att ni kikade in. Ses nästa.